Vi älgar har samlats här ikväll för att tala om vad vi ska göra för att få det bättre här i skogen. Älgarna har ju tidigare alltid fått bestämma över sig själva, men har vi fått vissa problem som vi måste ta itu med. Älgarna demonstrerar bra. Älgarna har fått nog. Älgarna vill ha trygghet här i sin egen skog. Au. Au. Nu kommer förslagen. För det första, totalt förbud mot all jakt i skogen. För det andra, stoppa alla kalhyggen. Och för det tredje, fri passage över alla vägar. Älgarna demonstrerar. Älgarna har fått nog. Älgarna vill ha trygghet här i sin egen skog. Au. Au. Vi älgar vill ha större jämlikhet. Och vi måste få bort biltrafiken ifrån vägarna. Ni vet, det är många av våra kamrater som har råkat illa ut på vägarna. Ja, ja, det är sant. Ja, väl, så väl, vidare. All besprutning av maten måste omedelbart upphöra. Vi mår ju inte bra av det. Låt oss enas under parollen fritt fram i skogen! Älgarna demonstrerar. Älgarna har fått nog. Älgarna vill ha trygghet här i sin egen skog. Au. Au. Sen när Elbert har talat färdigt så kommer den här förtjusande, helt underbara Elisabeth. Hon kommer, ja, hon har förresten börjat jobba extra. Ja, hon jobbar numera på Älggiganten. Hon säger: åh, Elbert, vilket underbart tal du höll. Är bra, jag gör bara min plikt som vanlig hedlig älg. Au. Au. Tack för att du finns.